Hej allihopa! Nu är dagen tillbaka igen med en ny informationsvideo. Och idag ska jag berätta om att Melodifestivalen börjar faktiskt nästa lördag. Om en vecka. Det blev en extra video. För jag tänkte berätta att det är snart Melodifestivalen. Så lördag nästa vecka, klockan 8 på kväll, 20:00, så börjar det faktiskt. Det ska bli sjukt här. Och ha Melodifestivalen här igen. Melodifestivalen 2018. Det är spännande vilka som är med i år. Jag har ingen aning om det. Nej. Men ni får kommentera vilka tror ni kommer vara med. Eller vad de heter och vad de heter efter. Men jag har ingen aning. Men nej. Skriv en kommentar om ni är taggade eller inte taggade till Melodifestivalen. Jag är taggad och ser hur det blir nästa lördag. Ja, men det var den här informationsvideon jag vill ge om er för er idag. Gilla och kommentera på mig. Jag ses i nästa video. Hej då!